Hon ska inte bort. Vi ska bara vara i parken, sa jag ju. Victor har rätt. Jag kan inte lämna just nu, men jag tackar för erbjudandet. Kanske en annan gång. Kanske det. Ni ska inte med oss, springpojken. Springpojken vet ett bättre sätt att slå honom. Vad sa du? Inget. Adjö. Adjö på dig. Kapellmästaren har något. Vi? Nej, verkligen inte. Hur kan du tro något sånt? Inte. Nej, men kanske då att jag kan. Beatrice, så bra! Har inspektören kommit? Nej, det är inte han. Victor kommer så fort inspektören är på hotellet. Jaha, ja. Trevligt att röka. Ja. Angenäm! Ja, men jag sa ju att vi inte skulle ta den fina fläden. Ja, mitt namn är... Ska du behöva ta? Ja, men jag tar... Snälla, Victor! Går du bara, Victor! Mitt namn är alltså August Björkman. Och det här är min fru Ingrid. Åh, hade rätt, hade rätt. Vad sa ni att ni hette? Harry? Det, Harald. Jag måste säga att det är en stor ära att ha er här. Ja, tack. Älskling, visst var du lite törstig? Ja, det har visst alldeles smakligt att dricka. Nej. Jo, om en liten stund bara. Nej, nu vill de inte ha sådana här. Så vi behöver... Jo då, visst var du. Jag kommer verkligen ihåg att jag var törstig, men det är tur att jag har dig som påminner mig om sånt. Ja, man glömmer ju så lätt i värmen. Ja, tydligen! Frun... Ja, då så frun, om ni bara vill slå er ner här så ska vi snart... Och hän! Här har ni den. Någonting att dricka. Ja, det hade jag förväntat mig. Efter den där uppförsbacken. Ja, det finns det glas. Nu gör den där med där. Ja, då är det här lite fläder som vet att vi känner i glasen. Och lite lokalt svärd. Ja. Tack. Sådär. Skålfrun, hän. Varmt välkomna. Mitt namn är Harald Bjelke. Och jag är direktör här för Brunnshotellet. Ja, och detta det är min vackra fru Astrid. Trevligt! Ja. Angenämt! Man vet på ett bra sätt. Ja, god dag, herr direktör. Ni råkar inte vara min barn. Ja. Nej. Men inte har du gjort det utklädd i mina kläder. Jo. Fick du reda på dem? Ja, massor! Jag vill berätta! Ja, det ska snart bli en vit mat. Och det? Nej, det är nog det jag kom på just nu. Så det är allt du har lyckats nu? Ja. Att det snart ska bli mat? Och att vi nästan har förstört någons äktenskap? Ja, märkliga typer om du frågar mig. Jo. Ja, jo, det är nog direktören som är din far. Ja, för han var tillsammans med din mor i alla fall. Men August? Ja. Då är det han! Är det? Ja, det måste vara han! Måste vara han? Ja! Ja! August, det är han! Det är han! Ja! Fick mig att förstå. Tack för att du vågade mer än att förstå. Jag hittar en hund egentligen. Jag vill inte kunna gömma i skogen. Ja, det bara. Ja, kunna gömma. Det är någonting alla i det här huset borde ägna sig åt. Så att jag i lugn och ro kan göra ett gott intryck på inspektör. Lugn du. Ja. Jag ska låsa in dem allihop. Fru Björkman. Direktören menar jag. Ja. Vad gör ni här? Jag bor här. Jo, jag menar mig just utanför vår dörr. Ja. Det var ändå min dörr det där, va? Jo. Ja, jag tänkte bara fråga om allt var bra med er och så. Tack själv. Jo då, snart är allt under kontroll. Så bra. Det kanske inte vilja slå följe med mig. Jag tänkte se mig lite omkring i omgivningarna. Nej, kan inte göra det här inne. Se mig omkring. Ja, det finns massor att upptäcka här inne. Jag har sett rummet. Ja, men allt sitter i detaljerna, förstår ni. Ja, som en tavla till exempel. Se efter själv, vet jag. Alltså, det största välmening, direktör. Ja. Men det här rummet, det är alldeles för lite. Alltså. Får plats en massa detaljer. Jaha.
iväg och inspektera nu. Ja, ja. Men vi borde verkligen prata med varandra igen senare. Ja, ja, ja. Ja, ja, men om omgivningen inte kan vänta för er fru, då ska inte jag störa. Adjö, adjö! Adjö, adjö! Adjö, adjö! Adjö, adjö! Ting att anmärka på faktiskt. Nej, men tack, tack, tack snälla underbara du. Hur ska jag någonsin kunna tacka dig? Ja, jag har bara gjort mitt jobb. Ja. Och du ditt? Ja, men det har jag ju inte! Jag har gjort mitt jobb! Det finns faktiskt en sak du skulle kunna göra. Ja. Du skulle kunna ställa upp som en närvarande morfar. Va? Vad sa ni? Jag trodde han skulle bli pappa. Va? Harald, han är redan pappa. Han är min pappa. Va? Och nu ska August och jag få barn. Så då blir han morfar också. Ja, men han ska bli pappa också. Ja. Va? Ja, jag ska tydligen, troligen bli pappa till Karins barn, men vänta lite nu. Menar du att du är min dotter? Ja. Jag har länge letat efter dig och drömt om att hitta dig. Och så när jag såg att ditt hotell skulle inspekteras, så kunde jag inte låta bli att ta mig an uppdraget. Nej. Min plan var först att faktiskt bara inspektera även dig. Ja. Men nu kunde inte jag hålla mig längre. Älskade, älskade, älskade Ingrid! Efter alla dessa år! Jag var inte säker på att du fanns. Jag är bara så glad att du har hittat mig. Förlåt. Förlåt för att jag lämnar din mamma ensam med dig. Jag visste inte. Jag visste inte förrän långt senare att du fanns. Och då hade jag redan flyttat hit och jag har träffat Astrid. Ingrid. Kära Ingrid. Ja. Kan du förlåta mig? Ja. Ja. Jaha, Karin. Mm. Förlåt mig. Mm. Ja, Gunnar spjuver. Astrid, älskade Astrid. Oh, kan du förlåta mig? Ja. Ja, du kan det, va? Ja. Ja, det är de som fått uppleva mina dåliga egenskaper mest. Men jag lovar, jag ska bättra mig. Jag förlåter dig också, Victor. Ja, ja, det är min far, Victor. Fläden. Beatrice! Jag tar gärna hennes tjänst här, direktör Bjelke. Ni, Alfred. Mycket bra. Hämta den dyra fläden. Här ska firas!